Robert Bösblom, tränare för kroppsdamer. Fokuset har legat på att ha en bra fysträning. Vi har prioriterat det under försäsongen ihop med Johnny Drotz som har styrt det fram tills egentligen nu efter när vi började i augusti här. Där mer fokus ligger på handbollen. Förändringen i år är att den har, i alla fall fysträningen, har blivit mer tydlig. Vi har ökat träningsmängden och den blir mer tydlig och mer strukturerad utifrån tidigare. Vi har, fysiskt ligger vi nog bra med efter den innan sommaruppehållet här. Men handbollsmässigt har vi en bit kvar att jobba med, så att vi får kämpa på här de här veckorna som är kvar tills seriepremiären. Jag heter Nadia. Jag är målvakt. Kropps i min moderklubb, men jag har varit från Uddevalla i 5 år nu. Men jag är tillbaka här nu och ska spela allsvenskan med Kropps. Laget känns bra. Härliga tjejer allihopa. En jävla inställning på träningar. Och taggade på att spela match nu. Försäsongen sett bra ut. Vi har haft en duktig fystränare som har kört jättehårt med oss. Drillat oss som fan. Vi har sprungit varenda berg här i Uddevalla och kört med våra herrar jättehårt. Jag tror att vi är nykomna i Allsvenskan. Det är alltid svårt att säga innan hur det kommer gå, men jag tror vi kan skrälla